Hej, välkomna tillbaka till Hitfabriken Eurovision Edition, avsnitt nummer 3. Så kul att du är med och tittar och tycker till om Sveriges största hot i Eurovision i år, som går av stapeln i Tel Aviv i Israel i mitten utav maj. Vi ska tycka till om 4 stycken nya låtar. Det blir de från Nederländerna, Island, Cypern och Malta i det här avsnittet. Och jag tänker inte göra det själv. Det står en tom stol här. Någon måste sätta sig på den. Kan någon sitta? Susanne! Tack Fredrik! Underbart, välkommen! Tack för inbjudan! Allas vår tv-favorit! Susanne! Du är bra gullig du Fredrik. Tack så hemskt mycket för den fina komplimangen. Och jätteroligt att vara här. Jag har ju älskat Eurovision hela mitt liv. Så det bara är så. Tänkte precis säga det. Anledningen till att du sitter här är ju för att när vi har sett tidigare så pratade vi om det här. Och har ju upptäckt det här gemensamma intresset. Och du är riktigt påläst. Ja, alltså jag, när du ger mig ett uppdrag Fredrik. Då är ju jag så, då vaknar ju journalisten i mig. Och jag har suttit nu flera dagar faktiskt och på tåget från Umeå och lyssnat på alla 42 låtarna. Wow, och är du redo då? Vi ska titta på 4 stycken bidrag som alla är några av dem som det snackas om som vinnare. Jag är absolut redo, kör hårt. Det är bra, då så, då kommer vi börja. Vi ska börja med den låten som är från Cypern. Ja. Cypern tror jag du sa till mig förut. You got a problem, 2 a.m. I'm in your head. Let's just be honest tonight. Alltså Cypern, det här är ju jätte... Det är en häftig låt, modern produktion. Men det är ju också en total kopia av förra året. Alltså jag måste säga, nu blir du förfärad Fredrik. Men den här stängde jag av. Helt hållet? Alltså det är skittråkigt. Okej, okay, ja. Ja. Ja, men det, så är det ju med vissa låtar. Det är liksom bara, jag tror säkert att det blir en radiohit. P3 kommer att spela den jättemycket. Allt det där, och det är kul att dansa till. Men det går inte in i hjärtat på mig. Nej. Hjärtat ska ju vara med. Ja, jag tycker det, för det är ändå. Annars hade väl inte Jamala vunnit i Stockholm till exempel, om mitt hjärtat hade varit med. Men nu när vi hör den här, då sa jag till dig så här, det skulle du kunna stuffa lite. Ja, stuffa, det låter som jag var född 1832. Det var jag som sa det. Men jag menar, absolut. Alltså hon kommer få en hit. Och det är ingen tvekan om det. Men nej, det jag tycker jag är tråkigt. Ja, tråkigt. Jag tycker att det här är ganska roligt. Och jag bryr mig inte så mycket om att det är en ren kopia av förra året. Ja. För jag förstår men förra ju året var bättre. Det var det. Och jag förstår ju vad de vill här. De vill ju vinna, komma tillbaka med något. Och Cypern har ju aldrig vunnit. Nej. Så det är ju kul. För jag gillar när det är nya länder som vinner. När Portugal vann, då tog jag bara skrek såhär, jippi. Men det var ju verkligen en låt som talade till hjärtat från Portugal. Men kommer du åka ner till Ayia Napa om det här vinner liksom? Det vet jag inte. Det beror ju på vad man gör i sitt yrkesliv. Men jag har ju varit på en del runt omkring här. Ja. Stora Eurovision och även i min hemstad Stockholm. Och det är ju har varit jättekul. För att det är så mycket schyssta människor. Och det spelar ingen roll. Ung, gammal, homosexuell, straight. Alltså allting. Man gillar musiken och man stöttar varandra. Det är det jag tycker är så underbart. Alltså. Helt så bra. Amen. High five. Men du, 0-5. Jag ska avkräva Susanne betyg också här. 0-5. Ja, det blir en hit Fredrik. Det är jag övertygad om. Så att jag lägger mig på en tvåa. En tvåa, ja. Jag sätter en 4 på det här. Jag tycker det är modernt, dansant. Och sånt här behövs ju i Eurovision 2019 tycker jag ändå. Så 4 poäng för mig. Nu, är du redo för lite lack och läder? Absolut. Jag vet vad du syftar på, för jag har kollat. Ja, precis. Då kör vi. Island. Nu händer det grejer. Ja, nu händer det grejer. Ja, man får inte vara pry du. Nej, det får man inte vara. Men alltså, jag tycker att det här är intressant. Ja. Jag tycker att det är intressant. Jag har gillat Island genom många år. Tycker att de har skickat jättefina låtar som inte alltid har nått ända fram. Mm. Johanna va? Hon kom ju tvåa en gång och det var det närmaste de har varit. Men jag tycker det här är ju, alltså folk kommer ju sätta kanske Eurovision-nerverna i halsen. Men jag tycker att det är lite intressant för att man vågar sjunga på sitt eget språk. Man vågar utmana gränserna. Och lyssnar man ordentligt så är det en riktigt bra danslåt i botten. Liksom. Du och jag började gunga här och det är ganska högt betyg. Och vi snackade inte lika mycket som under förra låten. Nej, vi tittade koncentrerat. Ja, så att de har ju någonting och det där kan ju bli som Lordi. Att det bara antingen total vinst
eller total flopp. Det avgör ju tittarna helt klart. Jag var med den här låten precis som du var med den förra låten. Jag tittade i 30 sekunder och sen stängde jag av. Jag orkade inte mer. Och sen hörde jag liksom och läste om bassen kring den här låten. Sen gav jag den till chans. Jag lyssnade från början faktiskt, för jag tänkte, var ska det här ta vägen? Och det blev lite intressant där efter den där första konstigheten, om man säger så. Ja, för jag menar, när väl refrängen kommer, då är man ju med på tåget tycker jag. Och jag håller med dig, det här är intressant och det här kommer ju stå ut. Det här kommer gå riktigt bra tror jag, faktiskt. Vi får se, det blir spännande. Vad skulle du ge låten för betyg? Jag tycker att det här totalt, jag hoppas att det håller på scenen i Tel Aviv också. Det där är alltid en balansgång. För man har trott på låtar och sen när de kommer på scenen så är det riktiga stolpskott. Och det är inte kul. Men jag är definitivt inte pryd. Så det blir en femma från mig. Du gillar lack och läder? Ja. En femma? Och jag gillar killar och tjejer som vågar vara sig själva oavsett hur man ser ut. Och Netta höll jag på förra året. Och jag gillar ju det här jävlar anamma och att jag duger som vi är. För vi är för mycket att hacka på varandra i Sverige. Och jag tycker att de sticker ut och säger heja Island, har aldrig vunnit. Så det är deras tur nu. Reykjavik, Fredrik. Ja, det vore det. Det vore något. Absolut. Ja. En trea för mig blir det. Lite modestare. Jag tycker att det är helt okej. Ingen favoritlåt för mig. Men det är väl kul att vi tycker olika. Verkligen. Ja. Det är jättebra. Det blir lite fart här, eller hur? Verkligen, det blev det här när vi satt och tittade också. Vi ska gå vidare nu. Jag tänkte att vi skulle köra en av de absolut största favoriterna. Till vinst alltså. Då pratar vi om Nederländerna. Och Nederländerna, den låten har legat etta på alla bettinglister hela vägen. Egentligen. Men det har fallerat en och annan gång genom tiderna. Så det ska jag inte... A broken heart is all that's left. I'm still fixing all the cracks. Vi båda här, Susanne, kanske inte är jättesuper imponerade av ballader generellt. Nej, men jag måste säga att det här är en väldigt fin ballad. Det är väldigt tjusig. Men det är svårt tycker jag när man ser honom här nu dyka omkring som någon slags glad fisk eller ledsen fisk. Man får inte riktigt uppfattningen tycker jag om hur han kommer att bli live. Nej. Och det är alltid svårt för att en del har varit jättebra på alla de här inslagen. Och sen kommer de på scenen och det är nerver och det är nästan miljardpublik. Och så floppar de rejält och sjunger falskt och allt sånt där. Och så bara, sen är de ute. En jättefin ballad, jag förstår. Jag gillade den när jag lyssnade igenom den. Och jag håller på Holland, för det är också kul om de vinner. För det var superlänge sedan. Var det Ding Dong 1975 senast eller någonting sånt där? Det var en fin bit. Ja, den var jättebra. Och den var glad, det gillar ju jag. Men som sagt, jag har mina dubier här. Ja, men alltså, jag tror att den här är ju väldigt vacker. Jag gillar den som ballad, det är en bra låt. I det här klippet så tycker jag att han sjunger fantastiskt. Ja, det gör jag. Men jag tror också att det här kan gå hem för att det kan tilltala väldigt många. Jag tror att mormor gillar det här. Jag tror att mormors barnbarn gillar detta eller kan göra det. Jag tror att det kan gå hem brett och det är ju det man måste göra om man ska ta hem en så är det. Men det är också fråga om tv, ett bildmedium. Ja. Och det var väl som Ragnar Dahlberg sa till mig en gång i tiden. Antingen har man det eller så har man det inte. Om man går genom rutan som det heter. Det här älskar jag, det ligger till Ragnar Dahlbergs citat här. Ja, han är en väldigt trevlig människa och snäll. Ja. Men liksom, jag tror att det stämmer. För att en del har jättefina låtar och gör jättefina grejer. Men de går liksom inte in i våra hjärtan. Nej. Bröderna Olsen är väl ett kanonexempel. Att de älskar Fly on the wings of love. Jag var på genrepet i Globen och hejade på Roger Pontare som tävlar för Sverige då med Vindarna viskar ditt namn. Och så kom bröderna Olsen. Jag bara rusade till vadslagningsfirman och satte en 50-lapp. För jag tänkte, nu jäklar, nu stänker Danmark till. Och det blev ju rätt. Och det är en sån här låt som alla blir glada när den kommer. Vare sig man är på firmafest eller på disco. Och så slänger de in den där av någon anledning. Och alla blir glada. Det är en bra låt. Tackar vid jag Ryssland och Estland 2000. Mycket bättre tycker jag. Men de, verkligen, jag var också där. De stack ut och det blev en otrolig respons in i Globen. Kommer du ihåg vad de skrek? Nej. Vi, publiken, skrek. Det var ju otroligt roligt. Säg. Ja. De såg så förvånade ut själva. Jag tror inte de hade trott att de skulle vinna. Nej, det var häftigt. Betyg på Nederländerna 2019 är vi framme vid. Trea. Det är ett bra betyg. Får 4 från mig. Hade kunnat bli en 5, men det är någonting som saknas här. Men 4 är ju bra betyg. Så är det. Har vi bara en låt kvar? Ja, vad tråkigt. Jag tycker det är jätteroligt. Du har inte lyckats plocka någon av mina favoriter. Jag är djupt deprimerad när jag går hem. Du, vilka de är, de ska vi ta reda på innan att du får gå hem. Men vi kör vidare nu med Malta.
Ja, det här är väl något som slutlåt i Fråga doktorn. Ja, vi har fått hålla på med det i många år, men nu är det över tyvärr. Nu ska vi ha någon plinkeplonk bara. Ja, det är inte jag som har bestämt. Men det här har ju passat. Ja, det här har passat jättebra. Stark tjej, trevligt, bra, trallvänligt, härligt producerad video, massor med färg, det gillar jag. Och jag tror att den här är betydligt starkare än Cypern, det är vad jag tror. Och sen är det kul att Malta aldrig har vunnit. Jag är sån där som hejar på underdogs. Jag tycker att det, när det kommer, som vi hade ett tag, det var Irland. Då blir folk bara trötta. Det är roligare om det kommer på olika ställen. Och jag har varit i Valletta och det är en kanonstad. Så hamnar det där så är det jättefint alltså. Då åker du dit igen? Ja, då åker jag dit igen. Vad en trevlig stad. Jag håller med dig, den här konkurrerar ju lite med Cyperns låt. Och det här tycker jag är, det här är ju poppigare, häftigare för mig att lyssna på. Jag gillar det här jättemycket och kommer naturligtvis stuffa runt i detta. Stuffa igen. Ja, det är bra. Dansa runt. Stuffa, det är ett gammalt Stockholmsuttryck. Så det blir jag glad för. Ja. Nej, men så att det här gillar jag jättemycket. Det är nästan en femma för mig faktiskt. Men jag ska lugna mig lite, sansa mig lite och ändå ge det en fyra. För det tycker jag att det är värt. Jag håller med dig. Jag tycker också en fyra. Det är bra betyg för Malta. Och är hon stark på scenen? Ja. Man måste ju alltid gardera sig för det, ursäkta att jag tjatar, men är hon stark på scenen, då kan det här gå hur bra som helst. Man har en känsla på att hon känner stark. Och det där är viktigt. Det är viktiga grejer där, att bara tro på det man gör. Och Malta, de har ju aldrig vunnit, men de har ju också, tycker jag, nu skramlat ihop till en vinst. De har ju haft så mycket bra låtar genom åren också. Verkligen. Och så har haft de riktiga floppar också. Ja, de har. Och inte alltid kommit till finalen. Nej. Och Malta, där sitter väl 99,9% framför tvn, tror jag, när Eurovision går. Så det är ju kul. Hej Malta. Men du, vilka var dina favoriter då? För det var inte någon av de här uppe. Nej, det var inga. Men alltså, det blir lite udda för mig i år, för att jag tittar på lite olika saker och såna grejer. Och jag måste säga att jag gillar Irlands bidrag. Aha. 22, jättemycket. Jag tycker hon har en superhärlig röst och en härlig utstrålning. Och det är en text om en människa man har älskat som man har tappat kontakten med. Så det är bra. Sen vet ju inte jag hur hon är på scenen. Nej. Men den låten gillar jag mycket. Sen måste jag ju få hålla på ett nordiskt land förutom Island. Och då tycker jag att Norge gör ett bra jobb. De skickar ju lite jojk och lite som vi nästan var inne på att göra också. Men jag gillar ju det när vi plockar fram våra rötter också. Och sen tycker jag faktiskt Tyskland, de här två tjejerna som sjunger om systerskap. Ja, jag vet, men vi har olika åsikter nu. Men jag gillar budskapet i MeToo's anda. Jag hade några favoriter till, men det är väl sådär. Jag har lite udda i år, vi får se hur det går. Men det får man ha, det är det som är häftiga med det här. Man får, men du får inte glömma Estland. Nej. Ingen trodde på den. 169 odds som det var. Och ändå gick det hela vägen. Alltså, sådana här saker kan hända i Eurovision. Och det är ju det som gör det så jäkla kul. Estland i år också, med svenska Viktor Krone är jättebra också för när vi pratar om det. Du som är nyfiken på vad jag och Linda Bengtzing tyckte till om när det gäller Norge och Norges jojk, kan titta på avsnitt 2 i Eurovision Edition. Det blir säkert en sågning där, men jag måste ju stå för att ibland, vi tycker ju olika. Europa är olika. Europa är en smältdegel av olika människor, och det är det som gör det så spännande. Precis som du sa förut, vad är det man samsas om? Ja, det älskar vi. Ja. Du, en fantastisk fröjd att ha haft dig här. Tack Fredrik, för att du bjöd in mig. Skinit upp hela det här videoinslaget med denna fina påskgula färg och dina åsikter. Roligt, och vi ses säkert i sådana här sammanhang framöver också. Får jag säga något? Ja, gör det. Jag skulle vilja säga till alla vänliga människor jag möter på stan att ni som hejar på mig ibland, tack så hemskt mycket för det. Och så tack till Fredrik för att du bjöd in mig så jag får prata om någonting annat än hälsa. Är inte det här hälsokost? Ja, absolut. Det här är väl hälso. Man mår ju urbra. Ja. Det är det jag säger. Det är det som är så roligt med Eurovision. Och det ska vi vara rädda om. Du, vi hade kunnat sluta prata om det här i evigheter. Ja. Tack själv, Fredrik. Tack för att jag fick komma hem. Tack för att du tittade. Och det finns som sagt 2 avsnitt till i den här serien. Om man är nyfiken på fler låtar som hotar oss, Sverige och John Lundvik. Ja, vi önskar väl John lycka till. För det är en fantastisk låt. Vi gillar det, John. Ja. Och sen så håll på Sverige i hockey-VM också. Jaha, nu kommer det någon sport in här. Lika bra att avbryta. Hej då! Det var bra. Det är ett hockey-VM.